Jag har abstinens, Tobbe. Jag kan knappt äta längre och när jag äter så tröstäter jag. Och jag kan inte ens sova längre. Och när jag väl lyckas somna, ja, då drömmer jag groteska mardrömmar om det faktum jag snart ska berätta för er. Där kommer den. Vad ser den efter? Jäklar vad sprutar ut lina. Sticker! Problemet är alltså att jag har fått Griskris. så jag behöver verkligen hjälp, Tobbe. Kan du hjälpa mig eller? Jag finns här, August, för din räddning. Vi gör så här. Vi tar en ismetersatsning på 3 dagar där vi gör allt vi kan för att fånga den där stora gäddan. Alltså det är kris! Det är kris! Mitt spö är på väg åt hem! Jag är bara... Tobbe! Angla! Angla! Och 3 dagar, det tycker jag är lagom om man ska knäcka koden. För när jag fick min största gädda på ismeter, 13,1 kilo. Då valde vi just 3 dagar. Och det var på den sista dagen då vi knäckt koden som det stora gäddan kom. Alltså titta vad brutal hon är. Titta. Det är helt sjukt. Ja, Tobbe, jag vet ju att du har lite tur ibland, eller okej, du är skicklig och har fått stora innan, så... Men vad har du för plan egentligen för att vi ska få en gris då? Vi ska köra en stor pelagisk sjö, samma sjö, alla 3 dagar. Jag vet att det finns stora gäddor här, det fångas stora gäddor tidigare. Det är också så att det finns många olika betesfiskar. Det finns brax, det finns sik, siklöja, noss. Så gäddorna som finns här, de kan bara gå runt och käka så mycket som möjligt. Och det gäller verkligen när man ska välja och satsa så här för stora gäddor och välja en sjö som man vet håller eller har potential till att hålla stora gäddor. När man kör en sån här ismetersatsning, då vill man utnyttja varenda timme maximalt om man riktigt ska fånga de stora gäddorna. Däremot så tycker jag att de allra största brukar generellt sett ta mellan klockan 10 och klockan 2. Men det har hänt ett par gånger att jag fått den allra största precis när solen går upp. Jag vet att Edvin fick en 10 en gång. 115 centimeter och strax över 10 kilo. Och sen har jag även fått min största gädda på ismeter, 13,1, precis i soluppgången. Du tar ju lätt 10 plus. Utan problem. Så man ska ändå inte underskatta det om man orkar att gå upp tidigt, att utnyttja det första ljuset. Och nu är vi alltså här på en stor öppen pelagisk sjö som isen har lagt sig stadigt på. Och jag är så taggad, Tobbe. Jag måste bara ut och dra en gris nu. Det är allvar! Som ni säkert inte ser eller ser så är det ju curlsvart ute. Men vi har en bra bit att gå ut, ett par kilometer ut till platsen. Är ju ändå så här när man ska ha gris att man måste röra på sig lite. Så vi behöver gå ut och så kommer det vara lagom gryningsljus när vi sätter ut spöna. När man ska gå så här långt på isen och när man ska sätta ut sakerna, då gäller det inte att bli svettig. Så jag tar av min sån här skaljacka från Fintrail. För att blir man svettig sen och sätter sig ner och väntar på fäll, då kommer man bli blöt och sen så kommer man börja frysa. Så man vill absolut inte vad man än gör när man kör en sån rismyttesatsning och bli svettig när man ska sätta ut sakerna. Och där är vi framme. Det är fortfarande för mörkt för att sätta ut spöna, så jag tänker att vi gör ordning lite här på kampet. Samtidigt som jag då tar på mig min jacka igen för att jag inte ska börja frysa. För att sakerna inte ska bli genomsnöiga så tänker vi att vi har tid att skotta upp en fin plats här att ha grejerna på. Så det gör vi nu. August, är det verkligen lärare? Man kan nästan tro att du jobbar extra på kommuner som snöskyfflare. Man har ju ett och annat S i rockärmen så att säga, Tobbe. Du borde också kunna lite andra saker än att möjligen fiska mört. Man måste ju sitta skönt när man ismetar, så måste jag ha en madrass också. Dyna på den här brassestolen. Den här solen lyser idag. Bra med en trasig stol också, som märkte här. Jag vet inte vad som har hänt riktigt. Har du blivit arg eller något kanske? För att jag inte har fått något. Jag måste få fisk, jag måste få gris. Jag har griskris. Tobbe, skakar igen nu. Jag kör ändå på de riktiga sakerna för jag är mer erfaren ismetare än vad August är. Man vill ju sitta skönt och då ska man ha en riktig karpstol. Inte någon gammal brassestol med en madrass på. Nu är det tillräckligt ljus för att sätta ut. Och jag ska börja att sätta ett spö på grundet där borta. Häng med.
Första hålet för dagen. Alltid lika spännande att se hur tjock isen är. Som vi i och för sig vet att den är tjock. Men ändå. Som den gamla snickare man är så har man ju en vinkelhake med sig, givetvis. För att kolla isen med. Tar vi och sänker ner den här. Då ska vi kolla här om vi kan se här. Som ni ser så är det alltså 12 cm kärnis. Alltså kanonfin kärnis. Det är helt perfekt förhållande för att fiska på. De här spöhållarna har jag gjort helt själv. Och det kan man ju kanske se när man tittar på dem. Men det är så smidigt för att man bara vrider upp här. Och sen har jag en vingmutter. Skruvar åt lite grann. Sen har du en kanonstabil hållare. Med ett litet, ett perfekt ställe att sätta spöet i och vippan där uppe. Här tar jag och sätter ut mitt första hål. Och precis som kampet så tycker jag om att skyffla upp så att man får så stort ljusnedsläpp som möjligt. Så att det blir typ en spotlight ner på mötten från solen. Det tror jag levererar, eller det har jag tyckt levererar bättre än om man inte skottar överhuvudtaget. Jag kommer använda sån här, en ispik, för att då tycker jag det blir större hål. Och vi går efter stor gädda den här gången. Så då vill jag ha så stort hål som möjligt. För man vill inte tappa en stor gris precis vid iskanten. För att hålet var för litet. Tar jag bara min ställning och min fina vippa som jag använt i 10 år. Och sen så kör vi ner och mäter djupet. Och med mäta djupet menar jag inte mäta hur djupt det är. Utan mäta hur långt ner man ska sätta mötten. För här är det cirka 27 meter djupt. Och då vill jag ha mötten cirka 2-3 meter under iskanten. Varför då? För där går betesfisken och då går de stora gäddorna där också. Nu är mötten nere. Den här är riktad på kampet. Nu är det bara att vänta på för oss att en riktig gris ska hugga. Nu har jag satt ut alla mina spön och jag är värd att ta en kopp kaffe här i soluppgången. Så gött att vara ute. Det här är ju det bästa nästan. Alltså ser ni bakom mig hur magiskt det är. Solen är på väg upp. Jag har precis fått ut alla mina spön och har tagit mig en kopp kaffe här. Och Tobbe, han har ett spö kvar så jag kan sätta mig lugnt i stolen och vänta. Man kan ju verkligen inte klaga på den här dagen. Jag tror det kommer bli en fantastisk dag. Jag bara hoppas att gäddorna är med oss också. Alltså det är kris! Det är kris! Mitt spö är på väg åt hell! Måste skynda mig! Åh jävlar! Nej! Det är kaos! Vad fan händer? Orden är på! Nej! Rullen har frusit ihop! Tobbe! Angla! Angla! Det här trodde jag inte! Nej! Alltså rullen har frusit ihop. Oj! Nej! Han sticker igen! Spöet välte. Kanonstabil hållare. Och ja, rullen har frusit ihop av någon anledning. Det ska ju alltid vara så här. Jag har ingen bra känsla, men den är ganska fin ändå. Han sticker igen! Nej! Åh! Ja, Marcus! Ja, Det är angelgubbe. angelgubbe här. Oj! Nice fisken då. Han sticker igen. För 5:e gången nu. Upp med här! Ja. Vänta. Det är min största i år och under den här ismetsäsongen. Jag säger ju att det har gått pest för mig. Men den här kan nog stilla lite grann av den första grisfebern i alla fall. Upp med här! Nu tar vi. Ja. Ja då. Ja men okej, fisken då. Bra start. Det är väl i storlek på de största jag har fått i år hittills. Så att, nej, vilken grej i soluppgången. Men det är den tjock! Ja, en tjock fisk alltså. Riktigt klappfet. Då tar vi och släpper i den här fina angelfisken. Startgäddan här. Oh, han drog. Ja, fingrarna är inte uppkötta i alla fall. Det är skönt. Trots nylonlinan mot fingertopparna. Gött, nu känner jag power. Ännu mer power än vad jag har känt. Jag känner mig självförtroendet steg lite grann här. Jag känner att skaket börjar släppa lite grann här nu, grisskaket. Men det där var ingen gris, utan vi behöver större. Kan man säga, August, att det var en fällande dom på dig där?
Ja, jag blev inte friad där, jag var fälld. Helt klart. Alltså orka, allt är is. Det är... får inte ens loss den liksom. Som tur så är det sol. Så det kommer tina tror jag. Jag tror att det kommer bli som en mikro här ute snart. Nu funkar den ju. Kolla, nu funkar den ju. Och hur funkar den inte för nyss då? Fick angla liksom. Ingen bra start att börja angla liksom. Jag har ett spö kvar och August har fått en fäll och ett fisk. Så nu ska jag skynda mig att sätta ut sista. Det verkar vara lite hett just nu i soluppgången. Tobbe är ända där borta och det är fäll på gång här. Jävlar, Det är bara spruta ut. Det är bara att dra. Eller dra. Du har den. Jag har den. Det är så lite där inte. Tur Tobbe. Tobbe Trollkar. Tobbe Griskar. Kärt barn och många namn. Alltså det här känns bra, August. Det är så alltså. Ja. Vi ser den. Där kommer den. Fin fisk. Fin stommött. Kommer den här? Det är inte liten, August. Kan vara större alltså. Nu är det jobbigt. Man vill inte... Men nu har jag vassa läget här. Ja! Vilken fin fisk här. Första fisk för mig den här satsningen. Och den är grov och stabil alltså. Den här. Ska vi se hur lång den är, August, tycker jag. Ja, men det kan vi göra. Det är ändå en bra fisk det där ju. Ja. Men det är lite kallt så här på morgonen. Så då vill man att skydda ögonen. Så jag håller den så här 2 sekunder. Är du beredd, August? Jag är redo med symåttbandet här. Tar vi upp den då. Om du håller uppe här då. Ja. Det är en lång jäkel ändå. 90... Är det där? Ja. 96. 96 centimeter, det tycker jag ändå är en jättebra start. Och August var väl typ 90 centimeter då, skulle jag säga. Så 2 typ 90 centimeters. Men vi tar en sista titt på den här fina madammen innan den får bege sig tillbaka ner till djupet. Nu skjutsar jag ner den igen. Lev ett bra liv, fina gädda. Skjutsa honom med taxi. Va? Ska jag skjutsa honom med taxi? Ja. Helt klart en bra start för oss båda, Tobbe. Det här kan inte bli bättre. Fint väder, fina fäll, fina fiskar. Du är rätt fin du med, Tobbe. Ja, du med, August. Ja. Är du yxmördare? Ja, måste ju klubba alla gäddor man får och lägga dem på en rad så här på isen. Det är så vi jobbar. Det är bra att ha ifall någon försöker sno ens fäll också, Tobbe. Men jag ser att det kommer 2 stycken hitåt, är det dem? Så därför har jag tagit fram yxan där, för att jag ska slå ner dem om de kommer för nära. Ja, alltså börjar de ta fällen och sådär och ta mina ismeten, då smäller det alltså. Det är därför jag har yxan med mig. Då ska de försvara sig. Då är det bara att vänta på fäll. Jackan är på igen från Fintrade. Och jag behöver ha lite så här energiboost. Så då passar det perfekt med lite kexchoklad och lite kaffe såklart. Fällde det. Fäll, August! Ja, du har fäll, Tobbe. Han går, eller alltså jag går. Jag springer med nu. Tobbe har fäll, så det är inte så. Jag borde inte vara glad egentligen, men kan jag vara lite glad för hans skull. Det sticker, Tobbe. Jäklar vad du tar lina. Jäklar! Ja då. En stor. Det är nog inte den grisen som vi väntar på, men det är inte den minsta. Nu kommer den här. Ska vi se. Ja då. Alltså det är ju fina fiskar här, Tobbe. Det är ju fina gäddor. Det ska man inte klaga på. Det är jättebra snitt också. Shit vad fin den är alltså. Inte storleksmässigt men färgmässigt. Där ja. Alltså, den är ju jättefin i färgerna. Har ni sett en sån här fin gädda i färgerna någon gång? Men det här är inte grisen vi kom för, så den får också se mig tillbaka. Lev ett bra liv, det blir ingen taxi för dig. En av anledningarna till att jag tycker om att köra sådana här stora sjöar där det är väldigt klart i vattnet och du fiskar vid stora djup, det är att det brukar vara väldigt bra snitt på gäddorna som ni ser idag. Fiskar man en sån här liten pöl så brukar det oftast vara sådär många små gäddor som hugger runt kilot. Men nu vet man att varenda fäll är det förmodligen en ganska fin fisk, minst, som har tagit. Och sen finns det också chans till en riktigt stor. Så vi kommer bara fortsätta att sitta här på våra karpstolar och vänta. Och sen så fort man hör ett litet bjällerklang här så kommer vi få puls.
Det har hänt mig ganska många gånger att jag missar fäll på grund av att det är is i hålen. Och det är lite minus ute idag och det blåser lite grann så att vi behöver gå runt och isa hålen helt enkelt. Så det är bara att ta iskopan och dra. Eller yxan för mig då. Jag tycker att de där stora gäddorna kan vara lite känsliga, så känner de för mycket motstånd när de tar mötten, då kan de spotta och det vill man inte. Så det är värt att gå en extra gång och ösa hålen än att sitta i kampen och bara dricka kaffe. Som jag trodde, isen är stenhård. Första klar, här är bara några till och långt där att gå med. När man fiskar sådana här stora sjöar kan det ibland ta väldigt lång tid mellan fällen. Så var det bättre då att sitta här och svara på era hälsningar och kommentarer. Och Mia har skrivit att man ska likea hennes kommentar om man ska till fiskemässan. Och det är faktiskt så att jag kommer likea hennes kommentar. För både jag, Edvin och typ hela Kanon Gratis kommer vara där 15-17 mars i Elmia i Jönköping. Och jag hoppas att vi kommer se er där också. Och sen har vi en hälsning från Marcus som är norrman och han vill att vi ska hälsa till hans sambo och fiskepartner Annette. Så hej på dig Annette. Och sen har vi en hälsning från Oskar som vill att vi ska hälsa till hans bästa kompis Karl. Och Karl har hjälpt Oskar och introducera honom till fiske samt att fånga hans första gädda. Så hej på dig Karl, bra att du tar med nya kompisar och lär dem fiska. Vi har också Peter Pan som skriver och frågar om vi har lagt ner podden. Och frågar om vi inte bara kan svara på frågan, så det kan vi göra. Nu ska vi bara svara på frågan. Nej, vi har inte lagt ner den. Vi kommer att göra fler poddavsnitt det här året, så håll utkik på Spotify. Jag kan länka podden i beskrivningen till den här videon. Nu har jag hämtat en fäll här. Hoppas att jag tar den alltså. Ja, det bara sprutar ut linan med. Han sticker igen. Nu jävlar. Kom igen nu August! Han är där. Ja då. Är det något att ha? Ja, för fan. Tycker jag. Det är ju fina fiskar här, alltså, det känner man ju. Ja då. Ja, det är en fin fisk till alltså. Är ju fina här. Ha. Jag tror inte vi har fått en enda fisk under 4 kilo här. Det är, ja, det är bra medelvikt på dem. Jag tror det fasiken är 90 fisk som ska få tillbaka nu. Tar vi släpper den här. Back to the water. Hejdå. Jag skulle ändå säga att vi har haft lite flyt idag. För när man går ut på sån här stor sjö så vet man inte riktigt, för man har inget ekolod som man kan söka av området med, om det är betefisk här eller om gäddan är i det här området. Men nu vet vi i alla fall till de kommande dagarna att det här området, det ska vi sitta kvar på. Ismete är ju väldigt effektivt. Vi kan ju sätta ut flera spön och på så vis fiska av fler områden. Man har ju inte den här känslan av att man känner hugget, utan det som händer är ju att gäddan slukar betet och så drar ut. Vippan fladdrar i vinden och bjällran bjällrar. Och linan löper ut och det är ju så att man har ju frikopplat rullen innan så att gäddan kan gå fritt fram. Och sen då så är det bara att komma fram, rycka tag i spöet, knäcka mothugget och så förhoppningsvis så sitter grisen där. Kort och gott så är det ju 3 saker man behöver. Spö med rulle, en vippa som visar hugget tydligt och en bra stabil spöhållare att sätta spöet i. Alltså det är kris! Det är kris! Mitt spö är på väg åt hell! Måste skynda mig! När man gör en sån här ismetersatsning och ska fiska 3 dagar i vilket väder den är, då gäller det att ha bra kläder för att man ska orka sitta här och verkligen nöta ut de stora gäddorna. Och jag har faktiskt inlett ett samarbete med Fintrail som till början gjorde kläder för ATV, alltså fyrhjulingar, när man åkte runt och körde ut i skogen. Men nu vill de slå sig in på fiskemarknaden. Och när man ska fiska så här flera dagar, då gäller det verkligen att köra lager på lagerprincipen. Och jackan längst ut som jag har, det är en skaljacka. Och den isolerar inte, den är alltså inte varm, men den skyddar från nederbörd och den skyddar från vind. Och så är det så coolt med den, har liksom magnet så här så den verkligen ska vara stängd. Och det är till för egentligen man kör fyrhjuling så att det kommer in någon snö. Men det passar ju bra när man ska ismeta också. Och under den så har jag ett mellanlagerjacka som jag tycker är väldigt snygg, som man faktiskt även kan gå ut med på stan. Och den är lite mer fluffig och det är den som isolerar så att det inte kommer ut någon luft.
Och under den så har jag ett baslagerställ. Och den vill man ska leda bort fukt. För när man springer på fäll och sånt, då börjar man svettas. Och då vill man inte att det ska bli dyngsurt. Och är ni intresserade av att kolla in de här kläderna eller andra kläder så kan ni gå in på Fintrades hemsida. Länk finns i beskrivningen. August, vi har fäll! Ja, du har fäll, Tobbe. Vi springer, kom. Vet du vad jag tror det här kan vara sista fället för dagen? Ja, det är inte omöjligt alltså. Solen är på väg att gå ner. Kan sista gäddan vara en gris? Hoppas Tobbe. Visa att du är Tobbe Griskar. Ja, Den sitter. Den sitter jag. Men jag vet inte. Det är ingen 10 men den är inte så liten. Var kommer den? Vad ser den efter? Jäklar vad sprutar ut lina. Sticker. Ja då. Ja då. Ja, snittet är helt brutalt, Tobbe. Sån där snitt är det. Det är därför man kör sån här sjö. Det är ju ingen monsterfisk men en jättefin fisk. Och även om det här blir avslutningen, sista fisken för dagen, så måste jag säga att det har varit en helt underbar dag på isen. Och få så här många fina gäddor med så ett bra snitt, det är inte ofta det händer. Ja. Åh jäklar vad den väger! Det här är lätt den största för idag. Det är det. Den väger. Det här är... Ja, det är en riktig ismetesfisk. Det kan jag säga. Inget fake på den. Den är klunk deluxe. Men nu blev det lite kallt när solen gick ner. Eller håller på att gå ner. Så jag stoppar ner ögonen under vattnet så får August hjälpa mig att kroka av. Så, tack August. Skulle jag kunna få en bild på det här också? Ja. Sådana här fina gäddor, de vill man ju verkligen ha ett minne. I med dig, fina gädda. Nästan taxi på dig, men ja. Och det är ju så här, att den där gäddan, den räcker ju tyvärr inte August för att stilla din abstinens. Inte riktigt. Men den var ju jättefin. Men det är tur att vi har 2 dagar kvar. Än är det inte slutkört för oss. Men jag har faktiskt skaffat mig en sak som kommer underlätta för oss imorgon. Och jag har fått låna en spark av en kompis. Så med den hoppas jag att vi bara kan sparka oss ut här snabbt och påbörja fisket ännu tidigare. Det är väl bara att fälla ihop brassestolen igen här. Klappat och klart. Och efter så här många steg och så mycket spring och tunga grejer alltså, så är man ju hungrig och behöver fylla på depåerna. Så vi behöver gå och käka någonting nu. Vad är väl bättre än att gå in och beställa en stor fet kebabpizza med extra sås? Vi måste få tillbaka alla kalorier vi förlorat genom att vi var ute idag. Och efter 20 000 plus steg så är ju det här man behöver. Kebabpizza med extra sås. Mycket bra. Vi har gått 20 000 steg idag med en distans på 13 kilometer. Så som ni ser är det ingen lek att fiska stora gäddor. Det krävs ansträngning. Det är alltid något speciellt när man sitter så här i bilen och man ser att solen snart håller på att gå upp. Det kommer bli en klarblå himmel och sen så vet man att man är snart framme vid platsen. Man kan inte bli annat än glad när man kommer ut så här på isen, tittar ut över landskapet och ser att det kommer bli en toppendag med sol och varmt väder. Enda problemet är att August, den jäklen, han var tvungen att göra andra saker idag. Så jag tycker inte om att fiska själv, man fiskar stor gädda. Man kanske vill ha hjälp att landa den, man vill få fina foton. Så idag så är jag med en annan kompis och det är Steffen här. Och ni har faktiskt sett honom i en annan video tidigare när vi fiskar gös. Men nu Steffen, nu ska vi gå efter grisgädda. Nej men jag som sagt som Tobbe säger, det kommer bli gris idag. Kolla bara hur vädret och hur fantastiskt fin dag det kommer bli. Vi har haft ungefär typ en 5 minus nu på morgonen. Och fram till dagen så kommer vi ha en 0 till +1. Och av erfarenhet av stor gädda de gångerna jag har fått det så har det varit riktigt sånt där underbart väder. Och Tobbe har ju tipsat om ett riktigt grymt ställe så det kommer komma något stort idag. Det tror jag verkligen. Men då finns väl inget annat att göra än att ta sparken och sparka oss till samma ställe som jag och August körde igår. Det går ju bra det här Steffen. Ja verkligen. Det är inte ens jobbigt för mig. Jag sitter bara och njuter i soluppgången här och Tobbe
Han sparkar på för fulla muggar. Ja, så får all träning. Jajamän. Nu är vi vid campet, men jag tror vi får skynda på oss lite för att solen håller på att gå upp. Vi är lite sena här. Man vill ha ute grejerna så fort som möjligt. Så nu kör vi, Tobbe! Nu måste grejerna ut. Skynda dig nu! Det här hålet, det hade jag igår och jag markerat ut tidigare på min karta här, en GPS-punkt, att jag fått en stor just här. Så det här hålet ska jag återanvända. Det är alltid lite magiskt att göra första hålet för dagen. Så där, nu är jag framme på platsen. Nu har jag sett ut mitt första spö. Jag har kollat lite på djupkartan. En väldigt djuphåla här, jag tänker att det kommer komma något stort. Så jag tänkte visa hur just jag gör när jag sätter upp mina spön. Så gör vi bara lite så här. Då gör vi en stor fyrkant bara. Iskopa, ingenting får grumla sikten till gäddorna där nere. Så, nu har jag satt upp min ställning. Den är inte superkomplicerad. Det är bara en vanlig träkloss. Och så har jag ett rensband, bjällra, julgranskula och ett fäste där jag sätter linan. Och som ni ser så har jag skottat upp en ganska stor yta här. Och nu är det en massa slask på. Och det brukar man ju... Jag är i alla fall lite kräsen på det. Jag brukar alltid skotta bort det så man får så mycket solljus som det bara går ner till mötten. Alltså, jag är orimligt taggad på dagen. Det här känns så himla bra. Då är första hålet klart. Nästa kommer jag ta där uppe. Och sen så bara jobba med så här och avsluta där borta. Så. Oh, nu är det fäll. Måste vi ta med hookout, vågpåse. Så vi springer på fäll här. Oh, han tar lina. Kolla här. Se vilken vi hittar den här. Den känns inte jättestor. Kolla vad man ser där. För ljusinsläppet jag gjorde. Har nog satt ut 2 spänn var. Och sen så skriker Steffen att han har fäll. Tar vi sparken går det snabbare här. Nu håller jag gäddan i vattnet där så ska Tobbe komma. Han har varit och satt ut spön på... Och vi har säkert 70-80 meter mellan varandra. Och han kommer på härliga sparken, ja. Har du fått något? Ja, lyckades knäppa upp den här. Precis nu när vi håller på att sätta ut spöna. Det var som Tobbe sa i början där, vi är lite sena ut. Så vi skyndar oss, vi sprang åt varsitt håll. Jag kollade på djupkartan eftersom jag inte har så mycket erfarenhet av den här sjön. Så hittade jag ett hett ställe och det visar ju sig leverera ju. Riktigt bastant, fläskig sak. Det var ingen jättegris som vi är ute efter. Absolut en superfin fisk. Men nu är det dags att hämta de stora. Nu måste vi sätta ut spöna och skynda oss. För nu verkar det hett och det är en huggperiod. Du verkar vara övertaggad där, Steffen. Superladdad är jag. Alltså det är ju fäll direkt liksom. Så vi hoppas på en bra huggperiod. Så nu måste vi skynda oss och sätta ut de andra. Ja, men jag får väl åka tillbaka då. Men snyggt jobbat för första fället. Nu är vi igång. Är man tillbaka till sin egna pulka igen. Det är bara att köra. Här blir det ett nytt hål. När man går upp så här tidigt och gör en 9-meterssatsning och är här från soluppgång till solnedgång så är det jätteviktigt att äta bra, för annars orkar man aldrig med och spana efter fäll hela dagen. Så jag har med mig mitt trangakök såklart, och sen så ska jag varma på lite gulaschsoppa som jag har gjort hemma. Så jag gjorde ett storkok så jag verkligen har bra mat till varenda dag. Gulaschsoppa är absolut min favoritsoppa att äta ute på sån här fisketur. Men jag har ätit det så himla många gånger. Kan inte ni skriva i kommentarerna ett bra tips på en annan soppa som jag kan göra nästa tur? Ser ni ovanför mig här, det har kommit in en molnfront och det tror jag aldrig är bra för fisket. Jag tycker att det ska vara stabilt väder för att man ska få ut det mest effektiva på en stor dag. Det är fäll! Nu är det fäll! Och vi ska åka med den här racerraketen nu. Så Tobbe, hoppa på! Hur går det? Ja, det går undan nu, vet du nu! Nu har vi inte haft fäll här på kanske 2 timmar. Snabbare kan du! Kramp i benen. Har det ingen lina kvar? Ja, nu kör vi, Tobbe! Jag har ingen luft. Ja, det är lite tyngre där.
Där är den. Ja då, så liten är den inte. Vi satt där och blev lite nervösa för väderomslaget och det blir ju alltid tankar så att fan vi kanske inte får något mer eller någonting så. Men nu kommer hon, grisen. Nu är det bara att fortsätta så vi ser om vi kan få upp henne med. Aj, hon bet mig. Va? Ja, hon bet mig rätt i fingret. Vet du. Nej. Oj man. Rätt i fingret satt hon. Där. Kolla vilken tjockis. Ja, det är bra Stefan alltså, du kommer att visa hur man gör. Ja, Tobbe, du har inte fått en enda. Vad gör du, Tobbe? Ja, det är tjockisen. Alltså, kolla på den här buken. Riktigt fläskig alltså. Du ska få simma tillbaka. Och du vet, kolla den här buken. Och jättetjock. Säger vi hej då. Det är bra Stefan. Gött, Tobbe. Nu är det din tur att ta en stor istället. Nu är jag också sugen på ett fäll, men ja, vi får se. Gör jag någonting fel nu? Eller är det så att jag liksom satsar på 10 kilos fäller på mig? Ja, då är det bara 10 kilos som hugger. Ja, nu är det färdigt! Det är på mitt igen, vet du. På med påsar och så kör vi sparken bara. Jag får också hoppa på! Men vad fan! Det är ju så, den som får fället, det är den som får köra sparken alltså. Fy fan! Och det var sprutor i linan med! Är det någon lina kvar? Ja. Kör vi! Jag tror nog allt att du behöver öva på kondisen här. Åh, jag får... Fan, är det stor, Kenneth? Ja, det är tungt alltså. Kom igen nu, är det grisen? Nu är det ingen griskris i alla fall. Där, oj, kolla! Fin. Det är en sån till ju. Jag har inga ord. Och mina lungor är punkterade, tror jag. Här är hon. Den är ganska stor. Nej, inte jätte. Det kanske är en 4-5 igen, som den andra ungefär. Och alla har ju riktigt fläskiga buk alltså. Men hon ska få simma tillbaka. Säger vi hej då till dig. Tjuff. Vad är det jag gör för något, Tobbe, som inte du gör? Du har inte haft ett möttfäll eller en möttjuv eller ens ett fäll. Jag tycker det är märkligt när det blir så här. Han får liksom alla fäll och jag vet inte vad jag gör för fel. Vi har samma djup, samma möttar eller samma storlek på möttarna och liksom båda en trekrok. Det är så märkligt när det blir så här. Jag vet inte vad det är för skillnad, men någon skillnad måste det vara. Det känns att så här många fiskar och så här många mer fäll än mig. Det kan ju inte bara vara slumpen. 15 minutes later. Det är så märkligt. Jag sätter typ mina mötter 3,5 meter ner. Du sätter dina mötter typ 3 meter ner. 2,5-3. Ja, det kan vara det som gör det. Så jag får väl gå och hänga upp mötterna 1 meter längre upp då. Eller? Nej, det är märkligt alltså. Jag tycker att det inte borde spela någon roll om det är 2,5 eller 3,5 meter ner när det är typ 25 meter djupt. Men det kanske gör det. Jag tror nog att jag åker och sen så höjer jag upp mötten typ 1 meter på ett par spänn så om det kan hjälpa någonting. Vi ses sen! Höjer jag upp 1 meter eller någonting. Typ så kanske. Och sen tycker jag alltid om att spänna upp linan efteråt så att, som ni ser här, nu är den ganska ospänd, men sen så om man spänner upp då så är den längre ner så här, så ser man verkligen när en fisk kommer och fäller. Tänker att jag tar och ändrar djupet på 3 stycken hål, alltså hälften av mina spön. Stefan, jag tycker du får ta och visa din ismetesutrustning ser ut så jag får lite tips inför morgondagen. Ja, men absolut, det kan vi göra. Den är ju inte så avancerad som din är. Din är ju lite så här proffsig. Min är lite mer så här rödvit nostalgi plankgrejer liksom. Så nu har vi min ismeterställning här. En super basic ismeterutrustning som jag har när jag ismetar så att säga då. Det är bara ett par vanliga brädor och sen är det en liten regel. Vi kommer inte ihåg tjocklek. Det är sjukt länge sedan jag gjorde de här. Jag gjorde dem när jag gick i 6:an tror jag. På träslöjden. Så det är ett tips också liksom att ha, så även om ni är i skolan och så ni kan tänka på fisket där med. Det gjorde jag. Så jag borrade bara ett par hål här så jag kan stoppa ner vippan. Så, superenkelt. Och sen så har jag gjort som 2
ett V liksom som att spöet kan ligga i. Och sen så har jag ju som handen är skön där, och så brukar jag ha den som ett stopp ifall linan skulle ta slut eller någonting, så stoppar det lite i alla fall. Vippan är inte jätteavancerad, det är ett vanligt rensband med lite krympslang och en julgranskula. Och mitt tackel då såklart. Nylon har jag som lina, och tacklet är inte svårare än så här. I detta fallet så kör vi betesfisk som är en mött och en trekrok som jag har satt i framför precis ryggfenan. Och uppåt då tar vi ett lekande som jag har fäst tafsen i. Och sen så har vi lite, ja, här är en gummikula som skyddar knuten så att inte blykulorna slår mot knuten då såklart. Detta är ett av spönen jag har fått fäll på idag, men det andra som jag inte har fått fäll på har väldigt mycket vikt. Så det kanske är det som har gjort det idag, Tobbe, att jag har fått alla fäll. Det kunde det ha varit, Stefan, men det är ju så att jag har 8 gram på alla mina spön också. Så det är inte det. Men hade du haft jättetunga blyer eller jättelätta, så helt klart att det kan fiska olika. Nu var jag fäll, men det är längst bort på den största mötten. Ska vi se här då. Jävlar vad den drar. Nu. Är du stor? Nu fick jag också en fisk och det var... Jag trodde det var fäll igen. Men nu fick jag också en fisk här. Du, den är fin alltså. Titta vad fin den är. Jag tror den kan vara längst idag om jag ska vara ärlig. Ja, vad har du fått? 5 fäll, Stefan. Jag har fått 1. Men den... Ja, det är ingen gris. Men den är en jättefin gädda alltså. Men nu tar jag och släpper tillbaka den här. Jag tycker ibland man kan bara skjuta ner dem så här. Bakifrån och fram. Så bara trycker man ner den. Så får den ett bra liv. Det var kul att jag också kunde få ett fäll. Det var det faktiskt. Men nu är det bara 10 som saknas här. För jag ska vara nöjd. Idag är en sån där dag då man inte blir klok på fisket. Ja, som ni ser. Solen är på väg ner. Vi har lagt så mycket tid som det bara går. Och ja, vi får väl bara tacka fiskarna för det vi har fått se idag. Och den stora madammen, hon ville inte komma fram idag. Men av ryktesvägar så har jag hört att Tobbe, han ska komma hit och göra en revansch imorgon också. Jag hade ju gärna suttit kvar lite till om det var möjligt. Men det går ju inte när det är kolsvart. Det värsta är så här att solen går ner och så bara säger det smack. Så blir det typ jättemycket minusgrader och kolsvart på en gång. Så vi får väl ta och skynda oss och plocka ihop. Men bra fiskat. Detsamma. Så ses vi. Aj! Tobbe! Tobbe! Jag har så ont. Jag är tvungen att snubbla och knäcka axeln och led nästan i princip. Så att jag vet inte hur det här kommer gå idag. Det tar på krafterna att göra de här satsningarna, Tobbe. Men idag, August, då är det 3:e och sista dagen. Och jag lärde mig faktiskt ganska mycket igår när du var borta. Så jag tänker att, ja, vi ska lägga pusslet idag. Idag kommer alla bitar att falla samman. Och sen så fångar vi en riktigt stor gädda. Men nu finns inget annat att göra än att gå ut mot platsen. Och sen så ska vi nöta tills vi inte kan nöta mer. Idag är vädret lite annorlunda. Vi har ingen sol idag. Förmodligen lite snö. Så ja, lite andra förutsättningar. Vi hoppas inte det påverkar fisket allt för mycket till det sämre. Jag ser kampet nu. Inte många meter kvar. Här har vi det. Vårt fina lilla uppskottade ställe. Ja, det bästa med att komma till samma plats här, det är att kommunalarbetaren, den så kallade kommunalarbetaren, slipper skotta upp en ny plats för oss och sitta på. Så det är bra. Igår så såg vi faktiskt lite av solnedgången precis när vi kom fram. Men det gör vi inte idag. Men jag har ett hemligt knep för att jag ändå ska hitta till de bästa hålen som jag nu har scoutat ut under de här 2 tidigare dagarna. När jag ismetar så brukar jag alltid markera ut de bästa hålen på Google Maps. Så det är bra tips. Så då såg jag att det första hålet som var bra, där jag fick 2 fäll när August och jag var här första dagen, är bara typ 40 meter ditåt. Så där kommer jag sätta mitt första hål. Fast jag kommer springa dit före dig. Du får springa dit först, men det är mitt spö som kommer vara där, August. Nej. Börjar närma mig det första hålet. Och det här, det var det bästa hålet. Titta
Där är det. Och nu behöver jag inte skotta upp eller någonting. Bara sätta ut snabbt. Och det är ju lätt att hacka upp nu också. Jag har tittat ut en undervattensudde här i närheten av det jag satte igår, men jag har verkligen tänkt till den här gången. Och så ett par 2-3 meter under ytan tänker jag. Det var rätt bra igår. Kan man justera lite under tiden, men jag börjar så får vi se. Och eftersom det var överlägset igår och bara köra typ 2 meter ner, så kommer jag köra så med alla mina spön. Då är vi riggade och klara. Vi satte ut våra spön ungefär på samma ställen som vi gjorde i förrgår. Tobbe var ju dock här igår, så han har ju lite mer information om vilka hål som är hetast. Men jag tänker att jag är nog på banan ändå, tror jag. När man fiskar stor gädda så tycker jag oftast inte att sådana här väderomslag är bra. Jag tycker alltid att fisket blir sämre. Men man vet ju inte. Det kan ju räcka med ett hugg så får vi den här drömfisken. Bara för att det är sämre fiske betyder ju inte att den stora inte kommer hugga. Så det är alltid bättre att fiska än att vara hemma. Ja, alltså man ska verkligen aldrig ge upp när det gäller fiske. Mitt PB på gädda fick jag under en dag på en annan sjö. Där jag fick 2 fäll på hela dagen, en bom och sen klev den stora på. Så det kan alltid hända saker. Nu springer jag här. Motfäll. Äntligen. Bara spruta ut lina. Kom igen August. Gör den som tom rullen. Tömt rullen typ. Fan är han? Hallå? Jag vet inte om han har spottat nu. Har den där? Ja, säkert. Men så har den gått 40 varv, men nej. Är det inget kvar? Nej. Rullen var typ tömd. Nästan. Det var kanske 10 meter kvar. Asmycket lina ut, så fisken har gått åt skogen alltså. Men inget kvar här när jag skulle sätta mothugg. Skit alltså. Men ändå kul att det hände någonting. Att vi fick en kontakt. Det är jag glad för, och jag är varm nu igen. Precis när August fick det där fället, då ljuser det faktiskt upp lite nu och typ slutar snöa. Jag tror att när man fiskar sån här stor sjö pelagiskt precis under iskanten så behövs det ganska mycket ljus för att gäddan ska se betet på långt avstånd. Så ja, ändå lovande det här att vi ändå fick ett fäll nu. Ja, men man var ändå lite taggad liksom. Man behöver tagga till när det är lite segt fiske så. Så ett fäll kan ändå betyda att det kommer fler fäll. Nu var August ute och öser hålen, men han fick precis, jag såg precis där fäll på sitt spö där. August, det var fäll! Skynda dig! Det är det här man vill se. Toppen rör sig. Om man kommer fram och den fortsätter röra sig. Det kan vara en stor mött på. Ja då, den är där. Den är där. Är det den biggest då? Ja, lite tvek att det är den biggest, men det är inte den minstes. Ja, minsta då är det nog August. Det tror jag. Ja, och den största kanske idag. Och ja, han vill ändå vara med liksom. Han vill ändå vara med och dra lite i den. Rycka lite i den. Ska vi se. Ja, det här blir kul. Alltså, jag är glad på fisk liksom. Och det är ändå inga minifiskar här, ska man ha klart för sig. Jag har sett på en skräckfilm kanske eller något, jag vet inte. Rädd kanske. Jag såg dig August. Jag såg mig. Kom igen. Det är det kritiska momentet när man släpper spöet och fisken väljer att rusa igen. Ska du angla igen? Angla igen, ja. Ja då, han är här. Han är här. Där ja, där ja. Ja då. Kul! Första fisken, vi började tappa hoppet, men 2 fäll senare så satt den. Vi går tillbaka. In the depth. Depth. Ja. Det är inte Johnny Depp det här, det är bara Depp. Alltså jag är inte deppig. Jag är glad. Jag blankar inte. Får dricka kaffe som jag redan har gjort i och för sig, men mer kaffe. Det är sjukt hur mycket känslor det kan gå när man ismetar upp och ner. Från att jag satt där på campet och tyckte det var segt och frös till att jag nu verkligen är spänd och tror att den kan hugga en stor fisk eller i alla fall kan få ett tillfälle när som helst igen. Jag blir så trött på den här snön alltså.
Vi kommer snart typ inte ens se våra ismetervippor längre. Det börjar bli tjock dimma här. Och känns lite ohett. Men lik förbaskat så ska vi kämpa ända in i kaklet. Så ja. Fast sprut ut, Lina. Ska den upp? Ja. Det här känns... Nej, jag vet inte. Kan det vara bättre? Oh. Lite bättre. Är den. Jäklar. Kommer den här? Det blir ju bättre än förväntat idag på fisket. Det här är störst idag. Man ska inte döma ut en fisk idag alltså. Jag bara tar han. Jävlar ja. Ja! Den ja. Ja! Den är ju inte det minsta. Nej. Och vi ser den. Alltså den här väger lite. Den är inte så himla dålig. Nej, verkligen inte. Det börjar bli lite grisvarning här måste jag säga. Ja, vad ska... Det nöffar lite. Nöff. Man får inte ge sig för tidigt. Alltså, du ser nu hur den är liksom fet och tjock. Och jättefin teckning här. Liksom fin tavla. Men det var dags att kroka av den, August. Det är väl det. Håller jag den här i vattnet bara så krokar vi av den. Nej, då blir man ju blöt. Och helvete, nybörjarmisstag. Det här är nybörjarmisstag nummer 2. Där lägger rullen upp och ner så här på isen. Utan det ska bort från hålet där det är snö. Ja, tack August. Trodde ju inte att det skulle vara bra idag. Men när snön slutar, då kommer gäddorna. Så, ett bra liv nu. Den är grov. Verkligen alltså. Nu kommer den bara smacka iväg och sen kommer det... Nej, han var lugn. Jag tror den var lugn och fin tvättmaskin tror jag. Men någonting som jag ska tvätta när jag kommer hem, det är mina handskar. För de är blöta nu. Men jag kan visa ett bra tips med handskar. För ja, vi kan gå tillbaka till lägret så kan jag visa mitt Tobbes nummer 1 handsknep. Jag har faktiskt med mig när jag ismetar 4 par handskar. Nej, jag har till och med 5 par handskar. För jag är på sån här supervarma från Fintrail också. Så det är så smidigt. Så fort man blir lite blöt så är det bara att slänga av sig det blöta paret med handskar. Och sen sätta på sig ett varmt och torrt par. Men just nu så är jag ganska kall efter jag höll den där gäddan. Så det blir de här riktigt varma handskarna nu. Så man får tillbaka värmen. Ja, tiden börjar ju rinna ut, påsen drar ihop sig. Men det finns lite tid kvar för att det kommer en riktig gris som kanske stillar min abstinens som jag har i skaket i handen här. Dock måste jag säga att jag mår lite bättre nu ändå. Jag har fått en hel del fäll och en del fina fiskar. Men jag kommer nog fortfarande ligga sömnlös. Så jag kommer nog sitta hemma och skaka. För ja, jag har inte fått den här reda grisen men ändå nöjd. Snittet, det har ju varit väldigt bra och vi har fått flera jättefina gäddor. Men så här är det att fiska stora gäddor, de hugger inte varje dag, inte ens varje sån satsning på 3 dagar. Men fånga stora gäddor, det är ju inte allting. Trevligt sällskap, bra mat och bra väder som det var de 2 första dagarna. Ja, bara det gör ju att man blir sugen på att åka ut och göra en till sån här satsning. Men jag kan säga en sak, och det är att vi kommer göra fler sådana här satsningar och fler videor som är som den här. För August, han måste ju bli av med sitt abstinensbesvär för gott. Jag håller helt klart med dig, så glöm inte att gilla den här filmen och prenumerera så ses vi i nästa video.